Morsning korsning och välkommen till en ny GeoGesser-video här på min kanal där vi denna vecka kör kartan Gamla stationshus i Sverige som är gjord av min GeoGesser-vän Leslie Dunn. Jag tror jag uttalar ditt namn rätt. Jag brukar uttala det fel. Ursäkta igen i så fall. Men i alla fall gamla stationshus i Sverige. Så vi tar och kör igång. Och det här är en vanlig karta. Vi kan röra oss. Vi har antikt. Det är gamla stationshus. Det är väldigt... ja. Var är stationshuset då? Leslie Dunn, vad har du gjort för någonting? Folkets hus. Är det där? Det där är väl inte stationshus? Ja, vi ska lista ut var vi är någonstans. Vi är i Arkelstorp Maskiner. Och Arkelstorps affären, var ligger den då? Och jag som trodde att detta skulle bli lätt. Jag trodde detta skulle bli lätt. Ica Arkelstorp, ja. Vi måste ju försöka hitta någon större stad var vi är någonstans. Är det här järnvägen eller? Nilssons maskin, ja. Det säger mig inte så mycket. Jag ser ju inte ens gamla stationshus. Var är vi någonstans? Eller det var egentligen varför trodde jag att den här kartan skulle vara lätt för? Varför trodde jag det för? Vi går häråt. Här har vi en landsväg som inte säger mig någonting. Det säger mig att vi är söderut i Sverige i alla fall. Det är vi definitivt. Det skulle vara väldigt kul att få någon vägskylt för att tala om vart vi är på väg. Gul. Vi är... inte det Skånetrafiken? Jag tror det är Skånetrafiken. Jag är lite trött i huvudet nu. Vi går tillbaka till början. Och så får vi helt enkelt gå däråt. För jag har inte den blekaste aning vart vi är någonstans. Men tanken är inte att jag ska köra denna på tid. Utan Barum och Manna. Ja, det sa mig väldigt mycket. Gå åt det här hållet. Hjälp. Näsum. Vilsult. Näsum. Ja. Här får några vägnummer. Det vore ju trevligt. Nisslinge, Vånga, Näsum. Järås. Ja, vi är ju mitt ute i ingenstans. Det är vi. Där har vi Kristianstad. I alla fall så då var vi det neråt i Sverige. Vi hade Kristianstad åt vänster så vi borde vara där någonstans ut där. Kristianstad, Arkelstorp, Vilsut. Alltså 21 i Kristianstad. Rinkaby. Nilshult, kan vi vara här någonstans? Nilshult. Bjälkestad. Näsum, Vånga. Okej, vi är ju här någonstans i närheten. Men var vi kan vara någonstans. Pungar rätta till. Där är Vinslöv och det hållet är vi inte. Eller är vi det? Om vi står och tittar där, då tittar vi väster. Vi tittar västerut. Okej, vi tittar västerut. Vi har Kristianstad där. Vi har Kristianstad där. Vi tittar däråt. Nu vart jag snurrig. När vi tittar däråt, då är Kristianstad söderut. Okej, tack. Det har varit mycket mera logiskt. Där har vi detta. Bjärlöv. Nej, det är Vånga, Näsum. Vi hade Bjälkestadslinjen. Rövnoserup. Värestorp. Garvik. Dönhult. Vänta här nu. Kanske vi hittar någonting. Björkhult. Vånga. Strömshult. Bränneboda. Lönsboda. Duvhult. Glimåka. Sebhult. Gärsås. Titta, Gärsås. Har vi där. Då måste vi ju vara här någonstans. Vi har Gärsås. 8, 10. Där har vi Arkelstorp. Vi har ju Arkelstorp. Vi vet var vi är någonstans. Och vi är vid Ica. Var vi är? Ja, vi är vid Ica. Ica nära. I Arkelstorp. Antik, ja, stationen där. Där är vi. Den var svår, Leslie Dunn. Den var svår, det var det faktiskt. Men vi hittade till slut. Vi har fler stationshus.
Vi har fler stationshus. Men det här är ett gammalt stationshus alltså. Men är vi i Sörmland? Nej, det var en grön lastbil. Eller är vi? Nej, det var en grön lastbil. Det säger mig inte mycket. Gamla stationshus. Det här är turbutiken. P&B. Det finns ju inte i många städer alls. Nej. Jag sitter bara och raljerar för jag vet inte var vi är någonstans. Jag försöker få tiden att gå så att det blir något roligt. Vi är på Stationsgatan. Ja, tack för det. Vad hade vi för flagga där? Det kunde vi inte se. Kunde inte bara blåsa åt andra hållet. Vi är en större stad i alla fall. Kan det vara Sundsvall? Det ser nästan ut som att det är faktiskt att vi är Sundsvall. Berget där. Tänk om vi är i Sundsvall. Tänk om vi är det. Länstrafiken. Var har de röd? Jag tror inte vi är i Sundsvall. Det var en elbuss. Kan vi se på den skylten? E4 södra. Ja, vi är någonstans vid E4 i alla fall. Det kan ju vara... Vad stod det? Rogberga. Centrum. Vi är ju norrut, det är vi. Men det kan vara så att vi är ända uppe i Umeå. Ja, nu leker i Jönköping. Japp, vi är ju... Detta är ju bra. Jag har noll koll. Här har vi Jönköping. Vad har vi nummer 50? Vad ska vi se? Där har vi Jönköping, E4. Där har vi E4. Har vi 532. Aneby. Inte just nu, men jag tror faktiskt att vi är i Jönköping. För jag tror detta är Huskvarna. Ja, vi är här någonstans just nu. Så vi går tillbaka. Vi är i Jönköping. Och det finns ett gammalt stationshus i Jönköping någonstans. Och vi hade då för väg. Vad har vi för väg? Sturegatan, Västerliden. Sturegatan. Vad har vi järnväg förresten? Det kan vi ju faktiskt gå på. Ryhors. Kan vi vara här? Växtzon, Haras lekplats. Salongfris, Sankt Görasvägen. Vänta. Sturegatan var det. Vi var ju inte bredvid vägen direkt. Var har vi då vägen då? Men det måste ju nästan vara här någonstans. Var går järnvägen? Den går ju här. Ja, men den kan ju gå upp här också. Ja, vi får titta lite till för att lokalisera oss. Om vi går till andra sidan. Vad har vi på andra sidan stationshuset? Där har vi en parkering, men då kan vi fuska ner oss ner där. Men titta, här har vi en jättestor korsning. Här kunde vi ha gått till direkt. Kanske. Stationsgatan. Vänta. Kungsporten. Stationsgatan, Kungsporten. Det känns ju som att vi är här någonstans. Kungsporten. Vad stod det? Rocksjö station. Rocksjö station. Men det var inte där det kryt vägen. Det var gamla hus. Men frågan är, vad heter denna vägen? Vi har centrum. Eller har vi centrum här? Det är bara ett antagande. Öxnehaga. Kan vi hitta Öxnehaga? Ser ni Öxnehaga? Ser ni det någonstans var Öxnehaga ligger? Är det här Öxnehaga? Här har vi järnväg. Öxnehaga, Birger Jarlsgatan. Vänta. Kungsängsvägen. Vänta, men vi hade ju Huskvarna. Vänta här nu. Huskvarna station, såklart det är Huskvarna station. Vi är ju här. Turbutiken. Varför kollar jag inte på det? Vi hade turbutiken, vi hade ju den här nere. Vi hade ju den där nere. Det står Huskvarna station. Vi är vid Huskvarna station. Och vi är där. Där är vi. 3 meter. Lund södra. Ja, då måste vi i alla fall vara i Lund. Det var ju lite enkelt. En bra start här. Lund södra. Här har vi södra.
Där har vi en station. Där har vi Lunds centralstation. Jag gillar när det är järnvägsstationer som används. Det är ju lite spännande faktiskt. Där är Klostergården. Måste vi vara Rafo station. Södra passagen, Klostergården. Men vi ska ju ha Lund södra. Oj. Aj. Där, nu höll jag på att krossa mina glasögon. Och det hade inte varit så lugnt. Åkarp station. Men vad är det som är problemet, tänkte jag säga. Men Lund södra, då är vi ju inne i Lund. Det kan ju inte vara... Där har vi Klostergården. Frågan är om det här var det här södra. Klosterkyrkan. Där är Lunds centralstation. Frågan är ju var vi är. Om det här är Lunds södra. Eller så kan det ju vara så att det här är en gammal väg och en gammal station. Då blir vi lurade. Läs ni den? Du kan du. Vi är vid Tullgatan. Ja. Tullgatan. Vad tog järnvägen vägen? Tullgatan. Här har vi Almarks klosterkyrka. Där har vi ju den. Men det känns ju som att vi är nedanför. Men vänta här nu, Tullgatan. Vi är ju här. Vad har vi där? Revingatan. Det känns som att jag har varit här förr. Vi går upp här, för där låg ju stationen. Vi går häråt, vi går norrut. Stationen, Stortorget. Men om det här är Lund... Wait a minute. Är det här en liten luring? Är detta en liten luring? Är det så att här har vi... Nej, det här var mejeriet. Det var mejeriet. Vad har vi mejeriet då? Vänta, vad har vi här? Vad har vi här? Lund Arena busshållplats. Det var inte den där. Östergötavecka. Stationsvägen. Men nu tror jag vi kan hitta någonting. För här har vi en liten järnväg som går iväg. Knätsbro. Den gick bara dit. Nej, vi får helt enkelt gå vidare. Det var billigt. Fast det var en pizza slice var det. Det var ju inte en hel pizza. Vi går hit. Där har vi värsta korsningen. Och då kan vi gå och titta på den här vägskylten. Och då har vi Dalby. Centrum Stortorget. Vi har stationen åt vänster. Vi har 102an. Där har vi 102an. 102, där har vi Dalbyvägen. Då är vi ju här just nu. Just nu är vi där. Vi sätter en där. Nu är vi där. Vi har centrum. Där, ja. Precis, men var är järnvägen då? Järnvägen går på andra sidan. Ja, men vi var där i alla fall. Vi går på Lund södra. Detta är ett jättegammalt stationshus. Och det här, mina vänner, det är faktiskt inte en väg. Det var till och med en gångväg. Vi är här nu. Där har vi södra. Här har vi södra Esplanaden. Nu hittar vi. Vi står utanför södra Esplanaden. Södra Esplanaden, Tullgatan. Södra Esplanaden. Där har vi Bangkok. Det här, Tullgatan. Södra Esplanaden, Tullgatan. Vi är här vid södra Lund och här går vägen ut.
Och då kommer vi ut här. Då kommer vi ut på den här vägen ju. Då kommer vi ut här. Vad 17 är problemet? Varför hittar vi inte? Vi kommer ut på Tullgatan. Vi kommer ju ut på Tullgatan. Där har vi Revinge. Men då är vi ju här. Då är vi ju där. Vi är här. Ja, det var vi. Varför gissar jag inte på det? Ja, vi är i 4:e rundan. Vi kör vidare. Norrby färgstation. Risåns måleri och färgstation. Okej. Färgstation, det var ju fyndigt. Namn, det måste jag ju säga ändå. Det här har ju varit stationshus. Och de har döpt det till det. Vi har tåg i Bergslagen. Vi är Kopparberg. Tåg i Bergslagen. Kopparberg. Då ska vi se. Var har vi Kopparberg? Då ska jag bara hitta... Kopparberg ska vi göra. Var kan Kopparberg vara någonstans? Var är det någonstans? Lilla Kopparberg. Jag vet ungefär var du är någonstans, men jag är tvungen att ta och kolla lite noggrannare var vi är någonstans. Väg 63. Då ska vi se. Väg 63. Kungsör. Vi är här uppe någonstans. Det är vi ju. 63. Där har vi 68. Där har vi 50. 26. Här har vi 63. Här har vi 63. Nu hittar vi. Där har vi Kopparberg. Där har vi Kopparberg. Då vet vi exakt var vi är någonstans och vart vi är. Vi är vid Kopparbergs station. Vi är vid Kopparbergs färgstation är vi. Var har vi järnvägen? Var är järnvägen? Där har vi järnvägen. Kopparbergs färgstation. Där har vi färgstationen. Och vi är där. Den var enkel. Eller den var ganska enkel i alla fall. Här har vi diplomat, kvalitetsdörrar, fönster och dörrar. Sista omgången på Lesnidans karta. Som var ganska klurig. Vi är i Hovslätt. Hovslätt. Norra Hammarsvägen. Ja. Järnvägsstation. Ja, det var en fågel som flög där. Ja. Var är vi nu någonstans? Snälla främmande. Är det min bil som står där? Nej. Jag tyckte det var min bil som stod där, men det var det inte. Men då hade det väl, för jag har aldrig varit i Hovslätt. Hovslätt golfcentral. Ja, vi är i Hovslätt. Kan vi lista ut genom att titta där. Frisörhörna. Ja. Frisörhörnan. Det stod frisörhörna. Men nu hittar vi, vänta förresten, här har vi Norra Hammars Sanderyd. Är vi i Småland? Det måste vi nästan vara. Kan vi hitta idrottsplatsen Kyrkvillan? Nästa hemmamatch. Ska vi gå mot Norra Hammar? Nej, jag känner inte till den. Men det var en väldigt klurig karta detta. Family House, vad är det? Family House. Vad är det? Det är det till hela familjen. Ja, det var ju trevlig klädbutik. Nej. Jag tror inte att vi kommer någon vart här på denna Norrhammarsvägen här. Vi kommer ju dit. Men kan vi lista ut? Ja, vi kan ju ta och titta på skyltar. Och ja, Hovslätt. Ja, vi vet att vi är i Hovslätt. Men frågan är vilket landskap, vilken del av Sverige är vi i? Jag tycker att den går ganska bra den här rundan i alla fall. Det är val. När vi kör denna kartan i alla fall, eller när denna karta bilderna togs. Det är ofta så att jag är inne på kartor när det är val. Vi har valaffischer överallt. Hyttinge. Jag behöver ett vägnummer, hade ju varit perfekt. Och då är det ju perfekt. Här står du ska åka bussen. Länstrafiken, ja. Hovslätt. Tack för det. Men vi behöver
Jag behöver inte än det. Det kan ju vara bra att veta var Kursdal ligger. Det kan det vara. Dock vet jag inte vad Hovslätt är än. Det verkar inte bli några rekord på den här banan heller. På den här kartan. Men vad vi ska göra, vi har ju ändå 20 000. Så vi borde ju kunna sätta den sista här nu på 25 000. Och jag klipper ju en del så ni slipper just. Annars blir väl detta en video som är 3 timmar eller någonting. Välkommen till... Vad stod det? Välkommen till korven. Stod det? Välkommen åter. Det är ju väldigt nära. Välkommen till Tabergsådalen. Taberg. Nej, vi får gå in i Norra Hammar. Det är ju inte där vi är. Vi är ju Hovslätt. Men Norra Hammar verkar inte vara speciellt långt ifrån. Det måste vara något ställe där det är tätt emellan samhällena. Vad det nu kan vara. Det kan ju vara lite varstans. Men det här var ju väldigt tätt. Det här var ju väldigt tätt. Vi har järnväg i alla fall. Det är ju någonting att gå på. Är det? Det är ju någonting att gå på. Här kanske vi har en liten större väg. Vi har en korsning i alla fall. Det här är Norra Hammar. Det här är Norra Hammars biljardboll. Fusion Shack. Norra Hammars biljardboll. Japp. Ja, det finns små... Här kunde vi se. Här kunde vi se. Länstrafiken. Länstrafiken. Stod det någonting bak på bussen som jag bara missar nu? Nej, det gjorde det inte. Men var är det länstrafiken? Var har de det? Ni märker... Här märker ni hur bra jag är på detta. Västbygg. Jönköpings kommun. Tack. Äntligen. Taberg. Där har vi Taberg. Brattneborg. Taberg, Måsar. Karshult. Koperi. Norra Hammar. Det ligger tydligen söder om. Då ska vi ha Hovslätt. Jag tyckte jag kände igen Hovslätt. Jag ber om ursäkt för det. Det där är Norra Hammar station, men där var vi inte. Där har vi Hovslätt. Där har vi Hovslätt station. Där har vi Hovslätt station. Vi vet var vi är någonstans. Vi är vid Hovslätt station. Hovslätt station precis vid stationen. Vi har hus in där. Vi har en fin bil. Stationsgatan. Är det upp där? Det här är definitivt Stationsgatan går ner där och den går upp där. Och vi har Norra Hammarsvägen. Ja, vi är här. Vi är här. Definitivt. Definitivt. Där är vi. 11 meter ifrån. 5000. Och vi fick en 25 000 på Läsnidans karta. Om ni gillar den här videon, glöm inte tryck på tummen upp. Samt dela den här videon och prenumerera för mer GeoGuessr videos. Till nästa gång. Hej då!